Idag tänkte jag utmana självaste Lindelöf på en fotbollsmatch. Nej, inte han. Den riktiga Lindelöf. Hans bror. Hockeyspelaren i Brynäs. Alexander. Ja, exakt. Han, ja. Trött eller? Ja, vi kör byte på det. Så det jobbigt ut det ändå? Ja, mycket skridskor. Kom och sätt dig, vila lite. Pusta ut lite. Eller hur? Jag tänkte vi skulle spela lite fotboll då. Mm. Vi gjorde det alltid när jag var liten. Så spelade vi fotboll på som uppvändning hela laget. Stämmer. Gjorde ni också det eller? Ja, vi körde mycket på hockeygymnasiet. Ja. Eller inte mycket, men på isen alltså? Ja, det hände att vi körde. Det är rätt kul. Ja, det är. Sen är det ju också så här, du har lite fotboll i familjen. Stämmer. Jag känner mig så tråkig, men hur trött är du på det här? Att snacka om brorsan och fotbollen? Ja, det är klart man försöker alltid stöta undan eftersom man är en hockeyspelare själv och en egen person. Liksom. Så man har fått höra mycket frågor om det. Liksom. Men jag känner att jag har satt ner foten rätt bra. Eller båda vi har gjort att vi är två olika personer och olika idrotter, så det har gett med sig lite den senaste tiden. Det har gjort. Jag tycker hockeyspelare ofta är mycket mer öppna och avslappnade. Mm. Jag vet inte vad det beror på. Det kanske bara är så att man lär sig på annat i fotbollen liksom, med media och den biten. Det ska vara mer avstängt. Jag vet inte vad det beror på. Nej, för de här grejerna jag gör känns det helt omöjligt att få göra någon annanstans än i hockey. Liksom. Ja. Nej, jag vet inte vad det beror på. Det kanske bara har blivit... Så och att spela liksom landhockey på en gräsmatta med Viktor. Han har gått med på det, tror jag. Ja, det är tveksamt. Jag tror inte det. Han får bjuda med på sig själv. Alltså. Vad är det? Men hur bra är du i fotboll? Ja, jag skulle säga att jag är rätt bra. Min vänsterfot är... Är du vänsterfot? Ja, den finns kvar fortfarande, det tror jag. Okej, okay. Varför valde du hockey då? Mycket roligare. Brann mer för hockeyn. Roligare sport, tyckte jag då. Då? Nu också såklart. Måste du tycka? Nej, men hockeyn har alltid varit roligare. Så det är fullt på hockeyn. Ja, det är det. Klubban kommer inte behöva, eller? Jag vet inte om du behöver stödja dig på den, jag vet inte. Vi kör lite innan matcherna alltså, på två nudden. Det är väl den fotbollen man får idag. Är du helt dominant där, eller? Ja, det är en del som är bra faktiskt, men jag brukar väl vara i finalen ibland. Det händer. Men du får höra mycket också, antar jag. Åh, men du... Har i familjen. Sitt i generna. Jag kan inte göra mig. Eller hur? Jag kan inte bara ge mig den liksom. Jag tänker tillbaks på min korta sektion. Som 12-årig grabb i fotbollsskor. Jag fick instruktioner. Jag skulle gå som back till vänster och tänka på. Att kämpa och springa och bara slå långa bollar på bänkt. Men vilken sjuk idrottsfamilj. En blir asbra i hockey, en blir asbra i fotboll. Liksom. Mm. Vad har ni för gener? Liksom? Jag vet inte. Mamma är ju, hon har lite bollkänsla. Hon. Har hon det? Ja, det har hon. Är det henne det kommer från någonting? Ja, pappa han spelar ju bandy ett tag. Ja. Inte på någon hög nivå. Men mamma hon har ett bra bollkänsla, det måste jag säga. Ja, det är hon som är... Det är därifrån generna kommer. Ja, det måste vara det. Alltså, det ser så jävla... Jag ser själv hur du ser ut, liksom. Sex, eller? Ja, då vinner du. Aj då. Så jävla tråkigt! Först 23. Ja, vi kör med... Du får tackla som du vill. Ja. Inga bentacklingar. Inga bentacklingar, inga skenor. Inga stämplingar. Nej. Jag lovar. Du, som du har hemmaplan får du börja med bollen. Ja. Först till tre då. Vad säger du? Först till tre. Ja. Jag ska bara spänna byxorna. Jag trodde jag skulle hänga den. Oh! Jag trodde du skulle missa. Är det någon power breaks eller? Jag börjar bli lite trött. Vart tog bollen vägen? Det där var ingen rolig. Nej! Oh!
Det var kul. Det var länge sedan jag körde på isen. Det är kul faktiskt. Ja, det är jätteroligt. Men varför kör man inte det? Är det för skadrisken eller? Ja, jag tror det. Men du, det var kul att träffa dig. Ja, detsamma. Jag är ledsen om jag tog in fotboll i ditt liv en gång till, men det var... Vill ändå utmana dig. Nej, men det är liksom... Det är bra att folk får se vart man står i den här frågan också. Ja. Att liksom vi olika... Det här är sista gången du pratar om det. Jag hoppas folk lyssnar när de ser det här. Titta in i kameran så. Det här är sista gången jag pratar om brorsan. Inte en gång till. Nej, aldrig mer. Aldrig mer utmana honom heller. Han känns som en sån som vinner i allt.